Ett viktigt bidrag som Fischer har gjort inom spelteorin är inom avbytesvarianten i spanskt. Avbytesvarianten uppstår efter de här dragen. När svart spelar A6, det som kallas då för Morphys försvar. Genom att slå springaren på C6 så tjänar vi faktiskt ett tempo. För det här draget till A6, det är inget drag som svart får nytta av i den här ställningen. Så det är ett argument för att Fischer tog den här varianten på allvar. Och han skriver om det här i My 60 Memorable Games. Och första gången han inkluderade AB-svarianten i spansk i sin repertoar, det var under Havanna-olympiaden 1966. Och det första partiet var mot Portish. Sedan spelade han det här även mot Gligoric. Och just partiet mot Gligoric har han kommenterat i sin bok My 60 Memorable Games. Så jag kan rekommendera att ni tittar på hans kommentarer där, för där skriver han ganska grundligt om vad som föranledde honom att börja spela den här varianten. Och hans bidrag, det var ju att göra kort rockad i det här läget. Före Fischer så hade bland annat Lasker spelat D4 i det här läget. Och Laskers tanke, det var att man skulle försöka exploatera den bondemajoritet som uppstår på kungsflygeln. Svart har ju då sitt löparpar som kompensation. Men skulle vi lyckas byta alla pjäser så har vi ett vunnet bonusspel. Men jag kan tala om för er att även om det står i strategiböcker att det här är ett vunnet bonusspel för vi, så är det oerhört svårt att genomföra det i praktiken. Visst kan man byta många pjäser, men att lyckas byta alla pjäser, det är verkligen inte lätt. Men det är i alla fall det som är grundtanken med det här spelet. Men Fischer, som han skriver om i sin bok, han tyckte att det var smart att göra kort och kort först. För att, som Nimzowitsch brukar säga då, hotet är starkare än sitt utförande. Och nu har vi faktiskt två hot. Dels springer och slefen, dels D4, som svart måste ta hänsyn till. En anledning till att det kan ha dröjt så länge innan man insåg att kort och kort troligtvis är det bästa draget i den här ställningen. Det kan vara på grund av att Keres i sin spelöppningsbok nämnde den här varianten som bra för svart. Vi kan ju förstås inte ta löparen eftersom det blir för farliga hot på H-linjen. Utan det bästa draget är att spela det konsoliderande D3 och helt enkelt ignorera löparen på D4. Och sen efter dam F6 så motar vi vit en dubbelbonde, så garderar vit helt enkelt bara springaren på F3. Och förr eller senare så kommer vår slå G4 att bli ett hot. Underligt nog så tar Keres inte ens upp det här draget i sin bok. Han analyserar endast H-slå G4 i det här läget. Så det här kan vara en anledning till att det dröjde så länge innan kort rockad tog över som huvudvariant. Idag anses det solidaste draget att vara F6. Men precis som Fischer skriver i sin bok, även Bronsteins dam D6 är ett mycket intressant drag. Vi ska inte fördjupa oss i de här varianterna, utan jag tänkte att vi skulle titta på ett parti där Fischer spelar den här varianten. I matchen mellan Fischer-Spassky 1992, som spelades i det forna Jugoslavien, Svete Stefan och Belgrad. Och den här matchen är ju lite mystisk, för att först spelar han VM-match mot Spassky 1972 och vinner. Och sen spelar han inte schack på 20 år. Han förlorade ju som bekant på World Cup 1975 mot Karpov. Och man hör inte av honom eller någonting. Och han lever ett liv ungefär som en dagdrivartillvaro. Men man tror att en anledning till att han ville spela den här VM-matchen, precis som ingenting hade hänt under 20 år, han kallar ju det här för revanschmatchen. Att det kan ha berott på att han behövde pengar.
Han levde ett fattigmansliv i Los Angeles. Och det kan också bero på att det hände en del saker under 1992. Bland annat så dog hans gode vän Mikael Tal det året. Och han besökte ju faktiskt honom på sjukhuset tidigare i sin karriär. Och det gjorde däremot inte hans, alltså Tals ryska schackkollegor besökte aldrig honom på sjukhuset. Men det gjorde alltså Fischer. Så han hade något speciellt förhållande till Mikael Tal. Och sen så träffade han ju också en kvinna i Ungern. Det här skedde också 1992. Så ja, man vet inte riktigt varför han egentligen spelar den här matchen. Det finns många olika teorier. Hur som helst, jag kan rekommendera en bok som handlar om den här matchen. Och den ser ut så här. Och den har skrivits av Nigel Davis, Jonathan Levitt och Malcolm Pine. En ganska trevlig bok. Bobby Fischer, The $5,000 Comeback. Det finns en annan bok också som heter New Regrets av Saravan. Jag kollade upp den nu på abbooks.com, men den var väldigt dyr. Men är ni intresserade av litteratur om den här revanschmatchen 1992, så är det de böcker som gäller. Men nu ska vi koncentrera oss på den här varianten då, avbytsvarianten i spanskt. Och då spelade Fischer D4. Nu slog spanske bonden på D4. En annan variant är att man helt enkelt gör löpare G4 här. Och det var just det som Grigorius gjorde mot Fischer. Och då spelade Fischer C3. Sen har han i senare partier gått in i det här slutspelet efter D slår E5. Men vi ska som sagt inte fördjupa oss i det, utan jag hänvisar till My Six Memorable Games. Så nu har spanska gett upp centrum och vita fått den här eftertraktade bondemajoriteten på kungsflygeln. Men svart har ju då sitt löparpar. Och det är ju inte så trevligt att en springare står på D4 när det faktiskt är lite svagt i svarts ställning. Och det är svårt för svart att komma ut med sin löpare på en aktiv ruta. Så det här är huvudvariant, att man spelar C5 för att tvinga bort springaren från centrum. Samtidigt som svart aktiverar sin egen, ja det är ju ingen bondemajoritet, men han aktiverar i alla fall sin damflygel något. Så byts damerna bort, och det här hjälper ju vits utveckling. Så notera att vit har ju ett utvecklingsförsprång. Så den här varianten kan bli ganska taktisk. Vi kommer att återkomma till det här resonemanget lite senare. I det här läget så spelade Spassky löpare G4. Men Portish spelade faktiskt löpare D6. Och då är vi tillbaka i Havanna 1966. Men det här draget är inte det mest exakta på grund av det här fina springardraget. Så notera hur aktiv Fischer spelar här med sin springare. En anledning till att jag gärna vill visa en variant i avbytsvarianten i spansk är för att jag vill visa hur Fischer kan spela utan vitfältslöpare. För vi har ju sett flera partier där han vinner på grund av sin vitfältslöpare. Så vi måste ju naturligtvis titta på något parti där han inte har någon vitfältslöpare. Fischer var ju ingen begränsad spelare, utan kunde även spela väldigt skickligt med sina springare. I det här läget så spelade då Portish B5, för svart har ju problem att få ut sin löpare på C8, och även springaren i C4 hänger i luften. Och då gjorde Fischer det här draget. Jag hänvisar till My Six Memorable Games för fortsättningen i det partiet. Det vanligaste draget här är att man gör löpare G4 för att locka fram det här. Ja, konsoliderade draget för vit. Det konsoliderar ju faktiskt centrum, men det finns en poäng med löpare G5. Man vill försvaga den klassiska diagonalen.
Ni kommer förstå något senare vad som är poängen med att försvaga den här diagonalen. Och nu spelade Fischer springande till C3. Men jag vill nämna den här varianten här på F4. Som ser ganska farligt ut för svart. För hur ska svart gardera bonden på C7 på ett förnuftigt sätt? Man vill inte gärna göra drag som C6 eller ton C8. Utan det bästa är att svart går hit. Skulle ni vit göra springare D4, då kan svart göra lång rockad. För springaren på D4 är ju bunden i det läget. Och skulle vit gå hit, det hotar ju båda bönderna på B7 och C7. Då klarar sig svart tack vare att han får in en riktig schack här. Så nu utnyttjar svart att den klassiska diagonalen är öppen. Och om vi då till exempel spelar kungen till F1, det är logiskt att försöka centralisera kungen eftersom damerna blir bort. Då kan svart bara göra löpare B6 som hotar springaren samtidigt som bonden på C7 garderas. Och då går inte att ta bonden på B7, för då stänger svart in springaren med ton B8. Så här får vi spela draget B4. Men då kan svart slå passant och då slår vit med bonden. Och sen kan svart ta springaren på A5. I och för sig är den ställningen ganska intressant rent strategiskt. För nu har ju svart blivit av med sin dubbelbonde. Och då är det okej att svart ger bort sitt löparpar. Eftersom ställningen fortfarande är utjämnad. Så det var vad som hände på löpare F4. Och för att belysa lite grann hur svart då kan utnyttja den klassiska diagonalen. Men istället då för löpare F4 så spelade vi springare C3. Och då spelade Spassky löpare D6. Om nu springer A5 så gör ju svart bara lång rockad. Så det här är det normala draget. Och då garderar svart bonden med B6. För skulle svart spela C4, då får ju vit fält i centrum. Så det här är det logiska draget. Och nu kommer då A4. Observera att vit inte behöver vara rädd för sådana här drag som löpar slår B3. För vit har ju kvar sin bondemajoritet på kungsflygeln. Men svart har då blivit av med sitt löparpar. Och det gör ingenting att vits bondeställning på damflygeln blir komprometterad. För svart har fortfarande problem att få sin egen fribonde på damflygeln. I det här läget är det svårt för svart att stoppa vits framstöt A4-A5. För skulle svart spela bonden till A5, då kommer ju springan till B5. Och då vinner ju faktiskt, då förlorar ju svart sitt löparpar. Det bästa draget nu, det är troligtvis att ställa kungen på F7. Och därmed låta tornet på A8 tills vidare gardera bonden på A6. Men Spassky gjorde ett lång rockad. Och det här sätter ju direkt tryck då på den svarta bonden A6 som svart måste gardera. Kung B7. Och nu har vi kommit till den första ställningen. Och här vill jag att ni ska fundera lite hur vi ska komma vidare. Svart har alltså löparparet. Och vit har bondemajoritet på damflygeln. Men kan det finnas en taktisk lösning för vit i det här läget? Tryck på pausknappen. En taktisk lösning finns här, och precis som Watson i sin bok om missbruksstrategi, Advances in Nimzowitsch, så nämner han att man kan inte förlita sig på att spela strategiskt
att försöka till exempel byta pjäser för att försöka få upp det här drömsespelet, bonusespelet. Eller att försöka ha en plan då som inbegriper att man får en fribonde till slut på kungsligan. För svart har sitt löparpar och regeln är ju att vit ska hålla spelet slutet. Men även om vit håller spelet slutet, om svart kommer i kapp utvecklingen så kan det ändå bli kämpigt för vit att spela mot löparparet. Så Watson nämner just det att när man spelar den här varianten avbesvärjanten är spanskt, och det är också på det här sättet som Fischer spelar, så ska man försöka hitta taktiska lösningar. Och oftast handlar det om att man ska göra ett bondegenombrott som ger fält för springarna. Och just här så har vi ett bondegenombrott, nämligen draget E5. Och det skapar ju fältet E4 för vit. Och svart kan givetvis inte ta bonden med löparen. Och tar man med bonden, det är inte det bästa, då öppnar vit för tornet på A1. Och så kommer springare E4 som hotar löparen på D6. Den måste flytta. Och då byter man den här. Och i det här läget så ser ni säkert vad vit kan göra. Det finns alltså en gaffel på C5. Springare B slår C5. Och det hotar ju både kungen och löparen på E6. Så svart tillbaka så står vit med sin springare. Så därför kan svart inte slå tillbaka på E5. Och anledningen till att de här idéerna fungerar, det är ju för att svart springare ännu inte har kommit ut till E7. Och så svart ligger efter utvecklingen, han har ännu inte fått kontakt med sina torn, men det har ju vit fått. Så vit har redan tre pjäser ute, god kontroll i centrum, tryck på damflygeln. Och den här centrumbonen använder Fischer för att offra, för han får ju ett viktigt fält på E4. Så därför spelade spansk istället för E7. Och då slog Fischer på D8. Och nu kom då springare E4. Och det här var faktiskt en nyhet när draget spelades. Tidigare så hade man slagit först på B6. För att efter C slår B6 spela springare E4. Men Fischer gjorde alltså det här draget direkt. Och i det här läget skriver de i den här boken så hade Spassky planerat att spela löpare D5. Men av någon anledning så gjorde han inte det. Utan i sista ögonblick så ändrade han sig. Det bästa draget hade förmodligen varit att slå på B3 här, för springarna är helt enkelt för starka. Man kan alltså använda sitt löparpar för att skapa avbiten. Det är det som också är en fördel med löparparet. Så antingen så skulle Spanska ha gjort löpare D5 för att försöka byta bort springan på E4. Eller byta bort springan på B3. Istället gör han det här fatala misstaget. Och nu har vi ett forcerad vinst. Kan ni se den vinsten? Tryck på pausknappen. Fischer spelade A slår B6. Öppnar för tornet på A1. Och nu kom den här pärlan då som Spassky förmodligen missade. Scenedraget. Springare B slår C5. Det går inte att ta den här springan. Om nu
svart slår på C5. Då vinner det här i princip omgående. Svart kan inte gardera löparen med kung D7. För då kommer ju springa så C5. Och på kung D5 kan man tänka sig torn D6 schack. Och så faller löparen på D8. Och springaren på G8 kommer inte ut eftersom den är bunden. Skulle svart ställa löparen på B6 emellan, då kan vi bara göra löpare så C5. Och så faller löparen på B6 i nästa drag. Så det går alltså inte att ta tillbaka på C5. Utan Spanske gjorde istället löpare C8. Och nu står ju löparparet väldigt passivt här. Samtidigt som vi bara plockar vänder. Svart tog tillbaka på E5. Men efter det här draget så fick Spassky ge upp. Det spelar ingen roll vart kungen flyttar. Skulle kungen gå till D7, då har vi ett vinst med torn D1. Kung E8 kommer springa i D6-schack. På kung E7 kommer springare C6-schack. Och på kung C7 kan man tänka sig löpa slå B6-schack. Eftersom kung slår B6 besvaras med torn slår D8. Så det går inte. Kung B7. Då kan man tänka sig springare D6-schack. Och sen kommer springare F7. Så det blir tonvinst. Och kung C7, då kan man tänka sig ton A7. Nu går inte kung B8 på grund av springaren C6-matt. Och om löpare B7, då tar vi på B7, kung tar B7, springer D6-schack och så springer F7. Tornet på H8 är instängt och den springaren kan svart knappast stänga in. Kung B5. Här finns det faktiskt en ganska rolig matt för vit. Kan ni se hur vit sätter svart matt i några få drag? Har ni sett matten? Först springer Jesus schack som framtvingar kungslur B4. Och nu kommer det fina lugna draget, torn A3. C3-matt kan inte garderas. Idén med torn A3 var ju att hindra kung B3. Ja, det här var det sista partiet i kursen om Fischer. Till hösten, ungefär i oktober skulle jag tro, så planerar jag att göra en kurs om Magnus Carlsen. Hoppas att ni har varit nöjda med den här Fischer-kursen och hoppas att ni har lärt er många nya idéer som ni kan tillämpa om ni spelar schack nu i sommar. Tack för mig.